Hej och välkomna till vår Micke Ahlgrens orkesters livestreaming härifrån Vallby radiostation utanför Enköping ligger det. Vi ska också hälsa dansbandssidan.com, Christian Andersson och hans följare välkomna till den här livesändningen. Ja, pojkar, nu är spelningen igen. Kommer ni ihåg? Kommer vi ihåg något? Vi gör en ansträngning. Kent ska börja sjunga här och han sjunger en låt som heter Linn, jag är din. Välkomna då. Upp på dansgolvet. Du gav mig några långa blickar. Det brände i min gamla kram. Drömmer om dig och jag vill inte vakna när solen går upp. Om jag skulle få bestämma så lovar jag i alla dagar att din jag är din om det bara svarar jag. Du satt med en kompis, vi skrattade och skojade precis bredvid. Nu får jag ingen ro i kroppen, men ändå känns allting bra. Så Linn, jag är din, om du bara svarar ja. I kväll är en lördagskväll, med dag som en spelar bandet om. Jag vet att det finns här då, så hyr mig på en dans. Om ni har personkemi som stämmer, det här blir riktigt bra. Då finns jag laddad här, redo, jag är klar. Första låten var det där, Linn, jag är din. Kent Anders Ekman sjöng den. Och jag ska säga det också att ni kan skriva på Facebook här och önska låtar. Så tar vi upp dem i andra avdelningen om man säger efter fikat sen. Så skriv gärna, vi har folk som sitter och antecknar vad ni önskar så får vi se vad vi kan sy ihop efter våran paus. Nu skall vi ha en låt som heter Angelina, min vän. Kent, du är redo? Ja. Svalkande vind ifrån havet får fan i ditt kolsvarta hår. Jag frågar mig varför, men vet
att jag snart måste fara. Vår tid var som fotspår i sanden, och nu bara saknar en kvar. Du var min, jag var din, och vår kärlek var sann. Angelina, som en värmande vind vill jag smeka din kind. Angelina, det gör ont i min själ, och att säga farväl är så svårt. Jag ska minnas våra stunder, att vi tog på av en gång. Angelina, min vän, kanske möts vi igen, du och jag. Jag ser alla ljusen längs hamnen, där vi fann ett litet café. Jag känner din närhet och minns alla kvällar tillsammans. Hur stjärnorna tändes på himlen för dem som gick strandvägen hem. Det var du, det var jag, i ett drömmarna som Angelina. Som en värmande vind vill jag smeka din kin, Angelina. Det gör ont i min själ, och att säga farväl är så svårt. Jag ska minnas våra stunder, att vi tog på av en gång. Angelina, min vän, kanske möts vi igen, du och jag. Angelina, min vän, kanske möts vi igen, du och jag. Ja, härligt. Här är... Det känns som att man spelar låten för första gången, kan jag säga. Ja, så där är det när man har ledigt. Ni kommer nog att få höra ett och annat idag. Jag ska också påminna om att ni kan ställa frågor. Det är sällan vår publik får chansen att ställa frågor till oss om egentligen allt. Vissa grejer kommer vi självklart ta bort om det är allt för besvärande. Är det enkla frågor tänker vi svara. Så gör gärna det. Ja, nej, frågor. Ja, precis. Ja, nej, frågor. Bra, Petter. Vi ska ha en låt till här. Jag tror Kent får ta den också. Jag vill ge dig all min kärlek. Går här. Jag har försökt att nå dig, försökt att få kontakt, men du försvinner innan jag har fått något sagt. Du ger mig heta blickar, fast du inget sagt, kan jag känna att vi har någonting på gång. Jag vill ge dig min kärlek, alla mina drömmar. Jag vet att du vill dela dem med mig. Kan du ge mig ett svar nu? För det är du, bara du, som finns i mina tankar här och nu.
står vi här och låtsas som ingenting har hänt. När vi känner att vindarna har vänt. Nu är det dags att handla och det ska göras nu. Nu eller aldrig, det ska bli jag och du. Jag vill ge dig min kärlek, alla mina drömmar. Jag vet att du vill dela dem med mig. Kan du ge mig ett svar nu? För det är du, bara du, som finns i mina tankar här och nu. Jag vill ge dig min kärlek, alla mina drömmar. Jag vet att du vill dela dem med mig. Kan du ge mig ett svar nu? För det är du, bara du, som finns i mina tankar här och nu. Jag vill ge dig min kärlek, alla mina drömmar. Jag vet att du vill dela dem med mig. Kan du ge mig ett svar nu? För det är du, bara du, som finns i mina tankar. Som finns i mina tankar. Som finns i mina tankar här och nu. Ja, sparka bort vardagsrumsmattan och ta en dans där hemma. Är ni ensamma så solodansar ni. Tycker jag absolut ni ska göra. För det blir inte så många tillfällen att få dansa, nämligen i rådande tider. Nu då, en melodi som heter Du försvann som en vind. Kommer här. För länge sedan. Det är sånt jag inte glömmer, fast jag vet att det var fel. Dina händer och din mun som rörde ömt min kind. Än idag så kan jag känna när jag sitter här och minns. Du försvann som en vind, tårar föll från min kind. Kvar fanns ingenting utom din ring. Allt du lämnade kvar var en tomhet så stor och helt total. Du försvann som en vind, tårar föll från min kind. Kvar fanns ingenting utom din ring. Allt du lämnade kvar var en tomhet så stor. Du sa bara att du log mot mig. Och munnen min ville säga stanna kvar hos mig ikväll. Men jag såg i dina ögon att du redan lämnat mig. Hösten kom in i mitt hjärta, men jag glömmer. Kvar fanns ingenting utom din ring. Allt du
tal. Du försvann som en vind, tårar föll från min kind. Jag får aldrig veta sanningen. Alla frågor finns kvar inom dig alla dagar, men det är inget svar. Känns det där hemma? Här känns det bra, men vi saknar er. Det är bara vetskapen om att ni kikar på oss nu som peppar. Amen. Vad säger ni om en kvickare bit här? Varje brev sjunger Kent. Jag sitter här och tänker på den vän som jag kär och läser samma rader om igen. Jag vill att du ska veta att jag önskar du var här, men vet ändå det dröjer länge än. Varje brev ifrån dig sänder känslor. Så jag förstår det där om kärlek, hopp och tro. Och varje brev ifrån mig säger att jag älskar dig. Ja, jag skriver det en PS alla min. Hur du har det, om din ensamhet ibland, om det vi har tillsammans, du och jag. Då vill jag ha dig nära och få ha dig i min famn. Jag bara vid din sida natt och dag. Varje vän utan dig sänder känslan hem. Så jag förstår det där om kärlek, hopp och tro. Och varje brev ifrån mig säger att jag älskar dig. Ja, jag skriver det P.S. I love you. Och varje brev ifrån dig sänder känslor hem till mig. Så jag förstår det där om kärlek, hopp och tro. Bra, Kent Anders. Tack, tror du. Du håller formen. Ja, det vet jag inte. Ja, det låter fint ändå, tycker jag, i mina öron. Det är bra det. Ja, som sagt, glöm inte att skriva lite frågor om ni undrar saker om oss och sen önska låtar. Det är viktigt. Hoppas dansbandssidan på kom också har det riktigt mysigt när ni sitter och lyssnar på oss här nu. Alfred Robertsson har gjort en låt som heter I mina skor. Den ska komma här. Jag äger inga slott och herre
tristheten. Och på banken har jag enda vän. Jag planerar ingenting för morgondagen. Hej, vara glad om jag får se en sån igen. Och jag väntar inga under från vår Herre. Och jag gör vad jag kan för att ha det bra. Och jag halkar till ibland, men det kunde vara värre. För sån är världen i förtid, för sån är jag. Och jag bryr mig inte om vad du tänker och vad du tror. Du kan börja med att gå några mil i dina skor. Och vi kom hit en gång med tomma händer. Och man får ingenting ta med sig när man går. Och tiden rullar på en dag i sänder. Och det är lång, lång väg från baggan till en båt. Och jag väntar inga under från vår Herre. Och jag gör vad jag kan för att ha det bra. Och jag halkar till ibland, men det kunde vara färre. För sån är världen i förtid, och sån är jag. Och jag bryr mig inte om vad du tänker och vad du tror. Du kan börja med att gå några mil i dina skor. Och jag bryr mig inte om vad du tänker och vad du tror. Du kan börja med att gå några mil i dina skor. Gå i dina skor, Jörgen. Det funkar jättefint, jag ser det. Du kan röra på det. Ni såg hans rörelse alldeles nyss. Det tyder på att han vill sjunga en låt som heter Let's Twist Again. Come on everybody, clap your hands. Oh, looking good. I'm gonna sing my song, won't take long. Gotta do the twist and it goes like this. Let's twist again, like we did last summer. Oh, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really loving? Oh, let's twist again, with some time. There.
a bird? No. Is it a plane? No. Is it the twister? Yeah. Let's twist again, like we did last summer. Faktiskt så kommer en önskelåt redan nu, och det kommer an på att vi fick den på begäran förra gången vi körde, och vi har fått på begäran nu innan vi börjar spela här. Och speciellt för Petters lilla dotter Alma. Hon sitter nu och tittar på det här och lyssnar. Och då ska hon få en favoritlåt som heter När vindarna vänder. Här kommer den. Spelar vi ihop den? Vi rycker loss låtarna så här i repertoaren och vi spelar inte som vi brukar. Och många gånger så sitter danserna ihop, och det är bara för att tempona är anpassade. Och så. Nu ska vi hitta en text på en låt mitt i repertoaren. Här kommer den, När vindarna vänder. Och löven hänger ner, så långt och fri från här, så långt som ögat ser. Men plötsligt händer det, och vågor kastar sig. Det stormar nu mer än någonsin. Kan vi ro vår båt när vindarna vänder? Kan vi styra mot vår egen hamn, där vattnet stillar sig? Kan vi ro vår båt mot land när vindarna vänder? Vill hem till eget paradis, där vinden lugnat ner sig. Och tegel blåser ner. Det stormar väldigt mycket här, så långt som ögat ser. Vind och båten far tur, det vill vi ta och se. Längta till vår egen strand mer än någonsin. Kan vi ro när vindarna vänder? Kan vi spina mot vår egen hamn, där vattnet stillar sig? Kan vi ro vår båt mot land när vindarna vänder? Vill hem till eget paradis, där vinden lugnat ner sig. Kan vi ro vår båt mot land när vindarna vänder?
Kaffe styra mot vår egen hamn där vattnet stilla sig. Kaffe ro på vårt land när vindarna vänder vill hem till eget paradis där vinden lugnat ner sig. Tyst. Tänk om jag hade fått en applåd. Ja, där kom. Åh, härligt. Vi njuter. Hörrni, vi har... Petter tar en liten slurk av vattnet. Och det är för att rena strupen. Han ska få sjunga en låt här. Också en sån här låt som har varit önskad. Och vi klämmer in den här. Men han ska rocka loss till något som heter Tennessee. Tillbaks till Tennessee. Så heter det. Är du med till, Petter? Ja. Härligt, vilken röst. Oh. Gunga fint det där, Petter. Ja. Tackar. Härligt. Ja, vi ska väl fortsätta här med våra danslåtar. Jerry Williams-låt. Inte bara kanske, den ska komma.
Och den heter I Just Wanna Dance With You. I don't want to be the kind you hesitate, be too shy and wait too late. I don't care what these other lovers do, I just wanna dance with you. I got a feeling that you have a heart like mine, so let it show, let it shine. If we have a chance to make one heart of two, I just wanna dance with you. I wanna dance with you, twirl you all around the floor. That's what they intended dancing for. I just wanna dance with you. I wanna dance with you, hold you in my arms once more. That's what they intended. Me when I looked at you, yes I did, I ain't what you. You won't get embarrassed by the things I do. I just wanna dance with you. The boys are playing softly and the girls are too. So am I and so are you. If this was a movie we'd be right on cue. I just wanna dance. I just wanna dance with you. Hade vi där. Vi försöker ju varva här, men ja, lugn och snabb. Och nu så ska vi ha en snabbis då. En låt som jag har gjort på skiva som heter Säg, kan det vara kärlek? Det var all kärlek som har drabbat mig igen. För det känns så härligt och så underbart. Ser det bara kärlek som har grabbat tag i mig. Ja, det känns så härligt mellan dig och mig. Så länge jag gått här och känt så för dig, aldrig jag anat ens tänkt något mer. Du har det hänt något.
ska ske. Har sänt små signaler, men aldrig något mer. Du har nu tänt upp en låga inom mig. Där med stämning och ser vad som sker. Så kan det vara kärlek som har drabbat. Ja, det känns så härligt mellan dig och mig. Så kan det vara kärlek som har drabbat mig. För det känns så härligt och så underbart. Så är det bara kärlek som har grabbat tag i mig. Ja, det känns så Säg, kan det vara kärlek? Klart det är kärlek. Eller hur, pojka? Ja, ja, ja. Ska ha en sång om kärlek? Det är väl den som du ska sjunga nu i så fall. Då kan det bli Sommar i Provence. Gammal medlem spanska där. Olle. Det är gammal medlem spanska kanske. Olle. Olle, aha. Du säger Kent här. Jag har lite reverb och grejer i öronen sen. Jag kan inte prata så. Det. Han säger så här, Olle Segerås har önskat den faktiskt. Och det är ju våran första saxofonist i Micke Ahlgrens. Han spelade innan Petter började precis. Och det är ju många år sedan, det är 28 år sedan nu. Men... Fråga om man kan börja igen. Kent säger lite elakt, fråga om Olle kan börja igen, säger han. Det är våran intern humor som smiter över kanten ibland. Ja, jag tycker inte så, jag tycker inte ens det där var roligt. Om man ska jag. Nej. Ni skulle ha Pettersson tvingar man sig. Sommar i Provence kommer det här. En bild av dig med ögon som ler emot mig. Det är allt som finns kvar för det enda jag har i min hand. Provence i sol, du har en ljusblå kjol. Jag förstod ingenting, men allt annat omkring försvann. En värld för två, det var vad vi delade då. Men vår sommar tog slut, tiden rann ut som sanden. Och när kvällen dina vänner lå, minns jag dig och tänker på hur vi älskade en sommar i Provence. Får vingar så flyger den till Provence. En värld för två, det var vad vi delade då. Men vår sommar tog slut, tiden rann ut och än måste gå. Jag dig och
som är som är i Provence. Och när kvällen lila vännen blå minns jag dig och tänker på hur vi älskade en som är i en liten spontan applåd där nere. Vi ska väl hinna med en låt till, va, Pöka, innan vi tar en fika paus. Ja. Och jag ska också säga applåden där, den kom ifrån Lasse Andersson. Han sitter där nere, vi kanske kan få en liten bild på honom så där. Ja, han sköter bilder och ljud och grejer för oss där. Mycket trevlig och härlig kompis till oss här. Som hjälper oss. Och som vi sa, han hjälpte oss förra gången med. Han kommer att spela bland annat med Sven-Eriks. Amen. Han har gjort aktiv musiker, professionell sådan i många herrans år. Nu har han skaffat sig ett vanligt jobb, som det heter. Ett riktigt jobb kanske det inte tar. Ja, hur som. Nu ska vi ta och spela Radio Luxemburg och det blir då sista låten innan vi går på lite paus eller rast om man så vill. Kväll efter kväll med radion gömde med täcken. När det är sånt som alltid vill vara en del av mig. Från en radio full av magi, sann spaning och fantasi. Och en värld av främmande toner blev verkligen min. Musiken från radio liksom stannar för allting i mig. Minne från en gång då Elvis och Beatles var helt okej. Tiden med Radio Luxemburg, men musiken ska alltid förbli en del av mitt hjärta jag alltid kan glädja mig i. Sång efter sång med vågor som strömmar i natten fånga mitt hjärta och tog mina tankar till stjärnorna. Det var som en värld utan drömmar och sång. Melodierna kom i en form. Och jag minns en klangen från tonen som fanns där en gång. Musiken från Radio Luxemburg stannar var alltid med. Minnen från en gång då Elvis och Beatles var helt okej. Tiden med Radio Luxemburg, men musiken ska alltid förbli en del av mitt hjärta jag alltid kan glädja mig i. Jag minns, la min tjänster och la min du. Tripper, yeah, and only you. The seeking for radio like summer stars.
stanna för alltid i mig. Minne från en gång då Elvis och Beatles var helt okej. Tiden med radion lagts förbi. Men musiken ska alltid förbli en del av mitt hjärta jag alltid kan leda mig i. En del av mitt hjärta jag alltid kan leda mig i. Ja, vad härligt. Hoppas ni har det mysigt där hemma i eran soffa eller på dansgolvet i ert vardagsrum. Så kan det vara också. Nu ska vi ta och sätta oss ner och fika en stund. Så ska vi kika lite grann på om ni har några frågor och sådär. Ja, ni vet. Det kommer att hända lite. Vi ska inte ta någon sån här jättelång paus, men en stund kommer det att bli. Vi ses alldeles strax. Kommer att sända lite så här istället för att lägga ut en massa skyltar. Nu ska ni få se vad som händer bakom kulisserna. Alltid är det någon som hittar på något. Jag tänkte jag skulle vara dagens pausfågel. Så att jag börjar med Beethovens trea. Nej, det var ju inte direkt så folk skrek och skratt här. Men ja. Nu går Micke iväg och Kenta kommer ner. Och, så nu ska Micke gå. Micke ska gå och flytta på ljuset så att det syns bra. Och så ska de ställa in kameran där borta. Under tiden så ska jag gå och skruva ner en högtalare som står här under. Som gör att folk som är i lokalen hör någonting. Och nu försvann ljudet för dem. Jag hoppas att ni hör fortfarande. Och producenten säger tumme upp. Och sen så ska jag också aktivera en mic här så småningom, men inte riktigt än. För först så ska jag nämligen berätta en liten hemlighet som vi tänkte göra här i pausen. Det har jag inte sagt någonting om, men Petter, han har ju gått och fyllt år, förstår ni. Så han har blivit 50 år. Och vi tänkte fira honom i smyga. Vi ska inte tala om någonting så här, men han ska få en liten present från oss. Och det är ett, ja, jag kanske inte ska berätta det nu. Eller ska jag det? Nej, ska jag inte. Nej, jag gör inte det än. Det får ni veta sen. Men han ska få någonting som passar väldigt, väldigt bra i alla fall. Så att jag tror att det börjar se ut som att pojkarna håller på att tända ljus och grejer. Så det här kommer bli jättemysigt. Jag tror att det kan vara så att det är årets julvärd som är här i förskott. Men då lämnar jag över ljud och bild så länge. Goda. Ja. Hörs det, Lasse? Ja, vad bra. Hörrni, har vi... Har det kommit några frågor? Nej. Det är ingen som vill veta någonting om oss. Koppen där borta kan ta din. Har du frågor? Nej, vi har en fråga och det är jubileet. Det kan jag ta. Ja, precis. Ja, men vi kan väl bara det ställa... Bättre om vi har fått... Finns det anteckningar om säger kanoner som vi... Vi kan ju bara ställa frågor till varandra annars. Ja, vi kan ställa frågor till varandra. Vi vet ju ingenting om varandra i stort sett efter... Ja. Lite mjölk ska man ha i kaffet. Missionskask. Missionskask kallar Kent för. Ja. Jörgen? Ja. Ett bakverk. Jag har bakat. Jaha. Duktig du, huslig det är Petter. Fantastiskt fint. Det var fint gjort. Ja. Så där, det är riktigt LCHF-vänligt. Får man ta en av varje? Ta en av varje, ja. Då får du från hela, en av två, hela kostcykeln. Så. Oj, oj, oj. Ja, jag tar en jag också. Jag tar en. Kent? Tack, det är bra. Inte för Kent, nej. Jag tog Kent. Vilken karaktär du har. Ja, det är bra. Det är bra. Han mosade ett paket, det var två sådana här paket dammsugare innan. Jaha, jag körde ett själv. Jag äter inte ens. Och ni där hemma, hoppas ni också tar en fika nu och lite mysigt så här. Vi har fått en fråga bland annat här om vårt jubileum som skulle ha blivit den 20 maj egentligen i Backohallen. Av naturliga skäl så ställer vi in det och vi jobbar stenhårt istället för att kanske kunna köra i höst.
jubileumet och på Globen. Helst på Globen. Men det ska finnas lite parkeringsplatser och såna grejer. Det finns det där. Ja. Kommer ju husbilarna dit också? Ja då. Ja, men det är bra det. Ja, Globen är väl ganska skapligt stort nu. Men vi jobbar på att hitta en lokal. Och återkommer om detta så småningom. Men alltså i maj blir det naturligtvis ingenting, utan vi ställer in det helt enkelt. Precis, det är förbjudet. Tyvärr. Ja, det är förbjudet, precis. Det är inte vi som har ställt in. Nej. Det är regeringen. Så vi kommer med information på Facebook-sidan. Så fort vi har lite några besked. Men då vet ni i alla fall det, att ni behöver inte boka tågbiljetter till 20 maj. Exakt. Utan det blir istället Globen längre fram. Oh, Globen, vi håller tummarna för det. Har vi tur så kan det bli Friends också. Friends. Mm. Det är lite, lite större. Ja, middagen i Globen och dansen på Friends. Ja, precis. Mm. Se det, ja. Tjoa bara. Ja. Nu hörde ni nog inte frågan, men vi fick en fråga precis av Lars Seger. Hur länge vi har spelat tillsammans? Mm. Ju mer vi är tillsammans, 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 ju mer vi är tillsammans, ju gladare blir vi. Då kan jag svara att det är en timme ungefär. Ja, då är det klockan sex. Ja. Ja, men jag har ju provanställning fortfarande. Mm. Och den är 20 år, så att jag är inne på mitt 20 år snart här. Ja. Jag har varit fast anställd i 8 år nu. Det är att jag har spelat 28 år. Mm. Jag har inte ens börjat. Han vickar. Ska vi svara seriöst? 27 år. Nej, men vi har spelat egentligen då, kan man säga, den här sättningen som vi har, det är ju tillsammans snart i 20 år. Ja. Och sen så är både Petter och Kent överliggare. Mm. Mm. Och jag får vara kvar bara för att jag är kapellmästare. Inventarie. Basisterna brukar de kasta ut det första om jag orkar efter att han tar bort någon. Jag har garderat mig själv där lite grann. Tror du, jag säger vad. Jag ska stoppa in så här. Gör så här. Oj, choklad på fingrarna. Petter. En till chock. Och så här, tack. Nu är det bra. Min doktor säger nej. Tyckte du inte om min bakning? Jag tycker den var jättegod. Men läkaren säger att jag ska låta bli. Jag tar en till. Ja, gör det. Ja, Sara. Jag har ingen egen läkare. Ja. Har ni några jobb nu under tiden i corona? Vi har inga jobb, varken nu eller annars. Nej. Utan vi spelar bara, som man säger. Jo, en vanlig fråga, vad jobbar ni med då? Eller har ni jobb också? Ja. Det brukar man få höra ibland. Jobbar ni eller spelar ni bara? Ja, precis. Ja. Nej, vi har inga. Det jag skulle säga bara så här, som är, om Petter här, det är att han startade i Ahlgrens orkestern när han var 22 år. Det var lite fjun i haka och sådär. Han åkte hem och käkade hos mamma fortfarande. Ja, så där. 22 år var han när han startade i Ahlgrens. Och nu 28 år senare är jag 25. Inte riktigt, men det är i alla fall 40 plus moms kan man säga har det nyss blivit. Om man nu vill dra det åt det hållet. Men häromdagen så fyllde han faktiskt 50 år, våran Petter. Exakt. Och då var han uppe i sommarstugan själv, isolerad för att inte komma och han vill inte komma i kontakt med några människor som oss till exempel. Han är snål, han vill inte ha fest, den snål. Nej. Jag hade fest. Ja, förstås. Vi var inte bjudna. Jag förstod det. Och, men blir det present heller? Jag tycker du har klarat det bra ändå, Petter. Det är en fräsch medelålders tonårspojke, får man säga. Tuff, mogen ungdom. Ja, tack så mycket. Och eftersom inte vi kunde fira dig då, så har Jörgen ombesörjt här med en liten present. Nämen. Och det är ett presentkort på din favoritbutik som allmänt kallas för Gubbdagis. Men rätta namnet är ju Biltema. Biltema? Ja. Jag tänkte först Systembolaget. Men... ja. Vad så... roligt, jag älskar Biltema. Ja. Det är... vet. Så. Det är min favoritplats på jorden att vara på. Vad roligt. Hoppas de börjar köra mjölk och potatis och falukorv och sånt där också. För då kommer han bara vara där och handla. Jag öppnar och tittar på det. Ja. Nu köper du något förståndigt, hoppas vi då. Ja, det blir mest korv. Ja. Det blir mycket korv där. Radiostyr bilen och sånt där. Titta vad roligt. Grattis på 50-årsdagen önskar motmusikanterna. Det brukar vi kalla varandra också. Kent, Micke och Jörgen. Ja.
Och så har jag fått... Sen är det hemligheten, står på baksidan. Ja, det står på baksidan. Ja, 2 spänn då. 2 kronor. Ja, vi la en krona var. 1000 kronor på Biltema. Fantastiskt, tack så mycket grabbar. Nu kan du köpa korv. Hur mycket korv blir det? Oj. Det blir många. Kostar 5 spänn. Oj. Ja. Oj. 200 korv va? Nej. Ja. Det blir 400 korv. 400 korv. Jörgen, du som är tur att det inte är SVT, säger jag. Därför att då hade vi ju åkt ut och klippt programmet avslutar för länge sedan. Det är 200. Ja. 200 blir det, säger Lasse. Han är jättebra på matte. Ska vi kanske... Tack så mycket. Ta lite tack för att så här. Ja, det gör vi. Vi ska ju sjunga. Ja. Bra, Jörgen. Ja. Ta tonen. Ja. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Fanfar, Jörgen. Bara bam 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 bam. Ja. Tjusigt. Fantastiskt. Tack så mycket. Ja, grattis. Hjärtligt tack grabbar, jag blir rörd. Tack. Vi skulle fråga, tyckte Kent här också, när kommer festen? Ja, det blir väl efter karantänen. Efter karantänen, ja. Härligt, har man någonting att se fram emot. Jag säger precis som jubileet att jag får återkomma med datum och lokal. Blir det också på Globen? Ja, eller Friends. Vi vet. Friends Arena, det kommer vi säkert bli. Ja. Nej, men tack, tack snälla. Ja, ja. Jag kan säga så här att jag hade en jättefin födelsedag. Lugn, mycket lugnare än vad det blivit annars, men väldigt trevlig med familjen. Och... mysigt. Ja, några nära släktingar. Så att det var ändå trevligt. Man kan ha det bra även i... Och du käkar smörgåstårta. Jag käkar smörgåstårta. Ja, jag hade en fantastisk smörgåstårta. Det är också en favorit för mig. Ja. Så att ja, jag åt mycket smörgåstårta. 1000 spänn i smörgåstårta. Det blev en jäkla tårta. Ja, den var stor alltså. Det var... Har du smörgåstårta på Biltema? Ja, kanske man. Nej, tyvärr. Det måste vara den ultimata kombinationen. En smörgåstårta från Biltema. Ja, det här är verkligen varit massivt. Ja, grattis i alla fall, Petter. Tusen tack. Ja, tusen tack. Har vi några mer frågor, sekreteraren? Vi har också en uppmaning här från Mickes dotter att inte stoppa fingrarna i munnen. Ja, gjorde jag det? Ja, men du, jag hade sån här, min dotter Moa sitter och tittar på det här och så säger hon upp, säger åt pappa att han inte stoppar fingrarna i munnen. Jag fick ju choklad på dem. Men då kan jag säga så här, va? Inte slicka på fingrarna. Nej, men jag hade sån här antibakteriell grej på handen innan så att jag tror jag klarar mig ändå. Jag hade doppat alla de här bakverkarna. Efter att jag bakat klart så doppar de i handsprit. Ah. Ja, bra. Jag tyckte det kändes lite så. Ja. Punch kändes det. Bra. Det smakar punch. Handpunch var det. Handpunch. Handpunch. Jaha. Ja, men det har jag faktiskt. Jag har koll. Tack. Ja, just det. Vi upprepar frågan. En fråga från Norge. Det är bara du som kan svara på. Om jag har skrivit några nya låtar under karantänen. Då får svaret bli ja på den. Jag har faktiskt skickat en låt som grabbarna håller på och suger på karamellen lite grann. Får vi se. Grabbarna har refuserat direkt. De svarar inte, de ignorerar mejlet och sa nej då. Nej, jag skojar. Ja, men det kommer någon låt. Och så är det, vi håller på med en till faktiskt som vi håller på att spela in här. Och det, ja, får vi se. Inte... Det är bra, han är produktiv. Nya tag. Ja. Ja, bra. Precis. Det är tur att vi har det, tycker jag. Ja. Jag skriver egna låtar, och bra låtar. Jag ska erkänna att det är texten och versmelodi och så här jag inte helt skyldig till. Ja, hej, du har haft lite hjälp. Haft lite hjälp där, så att jag är inte ensam om utan det. Är... Du lerar ihop. Men den som är på gång nu, den är egen. Ja. Helt. Så att vi får se. Den har ni inte hört än, så det får bli. Se fram emot. Vem skriver den andra med då? Sorry. Vem skriver den andra med då? Therese Ekblad som skrev tillsammans med dig texten. Hon, har gjort, hon skickade mig en liten melodisnutt och en text. Mm. Härligt. Ja, som vi då skickar fram och tillbaka lite olika åsikter om hur refrängen skulle vara. Så, så den. Den är under... Ja, men den var, det var till den som jag skickade. Ja, det var den. Okej, det såg jag aldrig jag så. Jag lyssnade på mig. Ja. Okej. Okay. Nej, jag vill inte avslöja egentligen att jag inte hade gjort hela. Nej, själv. Jag försökte ju hålla ner det. Så. Alla tänkte att Jörgen har gjort det. Ah, ja, det kommer säkert låtar. Ja, det gör det säkert. Bra. Ja, hade ni någon mer fråga? Ja, varför Kent har en handduk på? Säg inget egent nu. Vi måste säga frågan, för de hör inte frågan. Och frågan var, varför Kent har en handduk på sitt ben när han spelar? Det är för att när jag sitter och spelar så nöter jag stocken mot byxan och då ska vi ha hål på byxan. Därför har jag lagt en handduk där, för då ska jag inte sönder. Annars så blir det ett stort hål, precis här.
Det är modernt. Det är modernt. Så därför har jag en handduk på låret. Och även för att torka lite grann när man blir lite svettig om händerna, när man tappar pinnarna och grejer. Men det gör jag inte så ofta faktiskt. Nej, det händer bara ibland. Ja. Ytterst sällan. Ja, det är det. Men det låter för jäkla roligt när det händer. Ragadabum kumman och så. Ja. Kraft, kraft, kraft. Och så ser man paniken lyser i ögonen. Ja, pinnen! Pinnen, ja precis. Ja, det händer lite väl sällan nästan. Ja. Ja, ja fast det med. Ja, om det var någon ny skiva på gång. Ja. Ja, svar ja. Om det är någon ny skiva på gång var frågan. Vi spelar faktiskt in en liten låt här precis innan vi börjar. Ja. Så spelar vi in lite material som vi kanske kommer att använda. Så att vi håller på. Ja. Och det är ofta så det går till med våra skivor. Att vi spelar in och eftersom vi gör dem live så att säga. Och så, nu är det ju halvlive här genom att det inte är någon publik. Men ja, det spelas ju lika live om man säger så. Sen så samlar vi ihop oss på material så där. Lite drygt en skiva och sen... Livs levande sex. Blir det, ja. Blir det då i så fall. Ja. Vi hade ju för avsikt att släppa den på vårt jubileum då. Den... 20 maj. Nu blir ju inte det något jubileum den 20 maj, men vi diskuterar om vi i alla fall, vi vet inte om det är så att publiken vill vänta med skivan eller om de tycker att det är dags, att de vill ha någonting att lyssna på nu när vi ändå inte kan dansa. Det är väl det som frågeställningen vi har, om vi ska göra klart så att säga. Men vi lutar väl åt att vi kanske gör klart det. Och släpper det så fort vi kan. Möjlighet. Ja, Sara. När kommer vi till Finland är frågan. Finland, vi, ja. Vi hade lite på gång här i höst egentligen. Mm. Men nu vet vi inte, eller tidigare i höst. Men vi vet inte riktigt hur det kommer att bli då. Så att det ligger väl i träda just den diskussionen. Men återkommer om det. Vi hoppas. Ja, vi hoppas. Det kommer att synas på våran spelplan som ligger på hemsidan mickeagens.se. Där kommer vi att lägga ut det direkt när det kommer. Om det är så att frågan kom från Finland så vill jag säga att vi har ju försökt få komma till Finland. Så vi vill jättegärna komma till Finland. Och mycket det för att vi hör så väldigt mycket gott av våra kollegor som spelar i Finland. Ja. Och vi tycker att det är jättekul att lira där. Så bra, att bra ställen. Och vi har aldrig fått prova så vi vill gärna jättegärna göra. Om det är någon finsk arrangör som lyssnar så vill vi väldigt gärna komma. Ja, tack. Tack så mycket. Kulle! Det närmaste vi kommer var väl ett bröllop på Åland va? Ja, Åland har vi spelat ett par gånger faktiskt. Ja, och så på Arkipelag också. Ja. Men det var också något, var det öppet för alla eller var det? Ja, det var stort hotell. Det var någon specialfest, det var Lions gigantisk partaj. Ja, Lions. Trevligt, som jag minns. Det var trevligt. Jag hade gallstensanfall och låg på golvet nästa hela tiden. Det var jättemysigt. Jättetrevligt. Ja, det är 40 graders feber. Och du hade 40 graders feber, det var en kanonspelning. Ja, väldigt kul. Ja, vi hade... Det gick. Ja, som vanligt, vi gjorde det ändå. Det är bara, det ändå, ja. Det är bara om man nu, var det jag som sa att vi inte skulle säga något, men det är bara i tider som man inte får spela. Nej, precis. Corona! Nej. Så att, annars spelar man. Något mer? Umgås ni privat? Umgås ni privat fick med vem? Med vem då? Ja, vi umgås privat. Ja, det gör vi. Mm. Inte med varann. Nej. Det är väl mer om man inte har någon annan att vara med. Så hänger vi med. Oftast umgås vi med våra kompisar. Ja, precis. Nej, men vi brukar göra saker ihop. Det gör vi. Ja, det gör vi. Men det är ändå inte så ofta när det blir liksom hela familjer. Och alltså, utan vi brukar ju göra saker när vi har fridagar och är på turné. Annars så vi får väl naturligt vår dos av varandra. Så jag tycker det känns ganska naturligt ändå. Jo, men vi brukar ju gå på lite konserter ihop. Så ja, det är så jag menar. Ja, och sånt kan vi göra också. Absolut. Det kan vi göra faktiskt. Men det jag håller med, så är det. Men vi gör ju inte, vi är inte på varandra jämt. Nej. Vi, och det tycker jag är ganska viktigt att vi inte är. För att vi har ju, man är ändå mer med de här grabbarna än vad man är med sin familj i vanliga fall. Så att jag tror att det är viktigt att man ger varandra lite luft. Alltså. Och det tycker jag vi gör. Det funkar väl. Det är lagom. Ibland gör vi grejer ihop. Oftast inte. Kommer vi hem en söndag så... Inget som står skrivet. Fikar vi inte igen på måndagen så regel, alltså det gör vi inte. Det står inte skrivet i sten vad vi ska göra, utan det uppstår ju spontant i så fall. Naturligt egentligen bara. Visst hade det kanske varit lite annorlunda. Vi har ju snackat om någon gång när vi, om man hade bott i samma stad och sådär, så kanske vi hade som sprungit på något, spela badminton eller man hade kanske, och Kent bor i Stockholm och jag i Uppsala och du bor ju utanför Enköping och du är mitt i Enköping, så ni bor inte heller egentligen kanske så nära varandra. Är det egentligen när vi går och motionerar på, du går på ditt gym och Kent går på sitt, att vi kör livestreaming därifrån? Vi kan streama gymmet. Ja.
Och då sitter vi där på varsin hoj eller vad vi gör och cyklar och så streamar. Ja. Nu är vi ändå igång, nu börjar vi få rutin på det. Ja, exakt. Det är synd om man tar samma rutin på träningen som på livesändningen. Då kan man snacka mera och trampa mindre till exempel. Ja, men precis. Ja, ja, det kan bli lagom. Fika och mindre. Jaha. Mm. En fråga från dansbandssidan här. Hur känns det att spela utan gensvar från publiken, frågar Christian Andersson på dansbandsidan.com. Ja, jag kan ju säga så här, det är ju för oss otroligt ovanligt. Det här händer ju inte normalt sett i vanliga vardagen. Utan, och jag tror vi är ensamma allihop att egentligen publiken är allt, brukar vi säga. Det känns nästan som ett rep. Ja, lite grann. Ja. Lite rep, vi går igenom låtlistan ungefär, känns det så. Ja, kanske lite åt det hållet. I och med att det inte är någon som dansar och ingen som applåderar. Och det ändå har man vetskap om att det är folk tittar. Liksom, så. Vi känner ju stor tacksamhet för att alla som tittar förra gången. Jag måste säga det, tack så hemskt mycket. Mm. Och även den här gången och så där med... Ja. Och generösa gåvorna som vi fick. Tusen tack. Det gör verkligen skillnad, jag vill säga det. Från djupet av mitt hjärta, tusen tack. Det tycker vi säkert. Men jag skulle säga, för att svara på frågan där, att hur känns det utan gensvar? Vi har ju som åkt miljontals mil, känns det som, i bussen. Så det kan man ju lite grann. Och packa har vi gjort i timtals också. Det kan man ju som lite grann. Och låtarna, vi gillar ju låtarna och sättet vi spelar dem. Annars skulle vi inte göra det. Men det kan man lite grann också. Men det som alltid är nytt och som känns som det som man ger energi i varje spelning, det är ju publiken. Mm. Så om vi skulle göra det här som vi gör i snitt 12 gånger i månaden kanske, utan publik för all framtid, då vet jag inte hur länge man skulle orka. För mig är det, och det tror jag det är samma sak för det. Ja. Skulle jag bygga på V-bon på heltid kanske? Då skulle man bygga V-bo på heltid. Ja. Nej, men alltså det är jätteviktigt. Men det är klart, samtidigt så man vänjer sig med mycket. Man kanske vänjer sig med det här också. Ja, när man skulle ljuga om man sa att det var samma sak, det är det ju inte. Nej, nu vet man ju att de är där, där inne. Och det känns ju lite lättare, för man är ändå medveten om att man har publik, så att säga. Men det är ju långt ifrån samma sak. Det är det verkligen inte. Men det är egentligen otroligt att det faktiskt finns någon som vill titta på oss när vi dricker kaffe. Och sen vill jag säga det är jättekul faktiskt som feedback och läsa kommentarerna efteråt. Jag läste allt som var skrivet. Då får man ändå någon feedback, och det är kul. Feedback är jätteviktigt. Mm. För att när man spelar, man är ändå helt inne i det här och ger allt. Och det är jätteviktigt att man får tillbaka det som vi får av publiken annars. Mm. Det är det som gör att det är kul. Så är det bara. Mm. Så att det är därför det är kul att se efteråt. Men visst var det så, första gången vi gjorde det här, då var det som vi sa, vi får väl se hur det går. Ja. Och så när vi kände ändå, man kände ju den där på något sätt värmen ändå genom kommentarer. Och att det var så många som tittade trots allt och så. Liksom att fantastiskt. Och ingen tvekan att vi vill göra det igen. Så. Det var kul. Jättekul. Det var värmande. Ja. Då är vi på paustider. Ja, det är dags nu. Har du någon mer? Vad har du frågat? Om ni kommer till Gotland och om ni säljer t-shirts och CD-skivor. Frågan var om vi kommer till Gotland och om vi säljer t-shirts och CD-skivor. CD-skivor säljer vi. Ja. Och det finns ett erbjudande på det som Lasse lägger säkert ut. En liten skylt. På alla våra fyra skivor signerade. Vi har suttit och skrivit. Så att det finns det. För den som vill köpa dem. T-shirts har vi inte, men vi pratar om att ta fram t-shirts. Ja. Så att det kan komma här framåt sommaren kanske. Ja. Det var också en sak vi skulle göra till jubileet. Men som inte blir nu. Så vi kanske lägger den då. Vi får se. Och sen om vi kanske lägger det till höstkanten. När vi just där, det är lite stopp på investeringarna just nu kan jag säga. Har de någon dansställe kvar på Gotland? Nej, det finns ju inte. Jag tror inte det finns. Nej, inte så direkt. Inte någon som kör kontinuerligt. Som man var på förr, nej. Tyvärr, då förr var man ju på borgen. Ja, visst, men det finns inte kvar. Det finns ju inte. Nej, men vi skulle gärna åka dit. Ja, om inte annat kommer det bli privat kanske. Ja. Micke är halvgotlänning nästan. Ja, min farfars far var gotlänning. Ska vi ta en fråga till? Ja. Oj, det var komma många tydligen. Nej, jag hade en, men sen så glömde jag bort den. Här. Skulle ni rekommendera någon att starta dansband? Absolut. Frågan var, skulle ni rekommendera någon att starta dansband? Det tycker jag, det är roligt. Ja, det behövs ju lite nytt blod. Det behövs nytt blod och det är det roligaste jobb man kan ha. Så det rekommenderar vi, verkligen. Starta dansband.
faktiskt. Det behövs ju lite nytt blod. Mm. Framförallt på mogen sida. Mm. Däremot säger vi inte att det är lätt. Nej. Det är det inte. Nej. Men absolut, är det någon som känner sig kallad så har förmågan, så absolut, tycker jag. Inte i rådande tider. Inte nu. Nej. Nej. Vänta ett tag. Vänta. Den bästa branschen just nu. De flesta jobb är roligare just nu. Det är lite svårt med spelningar. Precis. Det är inte så mycket spelningar. Ja, vi får ju hoppas att ställen är kvar när vi ska börja igen. Ja, det är det man hoppas. Ja, verkligen. Framförallt det jag hoppas är verkligen att det är att våran publik, därför en vacker dag så kommer de ju att blåsa av det här. Mm. Och det ser vi fram emot allihopa. Men just det att danspubliken verkligen går ut direkt och vi litar på vad regeringen säger och deras experter på att nu får vi mötas igen och att vi tar verkligen dem på orden och går ut och dansar. Så att det inte blir en fördröjning med det här som kommer skada faktiskt både arrangörer och dansbanden om inte folk tar sig ut på dans direkt. Så det håller jag tummarna för att det verkligen blir. Verkligen, alltså. Det är livsviktigt. På liv och död nästan. Mm. Annars har vi kris nummer två. Precis. Efter coronakrisen. Och att alla kommer ihåg hur kul det egentligen är och håller ut. Mm. Tills det blåser över. Mm. Så att man inte nu i någon slags depressionsstämning säger att nej, men vi lägger av och sådär. Bara för att det inte är kul just nu, för det är det ju inte. Nej. Men det kommer ju bli kul igen. Det vet vi. Så att, håll ut. Njut av våren istället. Det gör vi. Alltså, jättelycklig. För att det i alla fall är vår när det här händer. Ja, hade det hänt i oktober hade det varit mindre roligt. Men nu blir man ju glad i hjärtat om man öppnar ögonen på morgonen och tittar ut genom fönster. Ja, verkligen. Det är härligt. Jaha, ska vi skicka upp våran trummis på trumsen, tror jag. Ja, vi gör det. Vi hänger med vi andra. Ska vi? Nej, vi står bredvid. Det var inget speciellt du hade. Så. Har vi fått någon respons från kulturministern, frågar de? Nej, inte annat än att vi ska ju innefattas i det här kulturstödet. Tyvärr så vet vi inte riktigt vad det innebär än så länge, men hon har ju uttalat det. Och det får man ju säga är lovande, för det var ju lite... Mm. Men inget om hur än. Inte hur än, ingen vet någonting. Och inga pengar. Riktigt. Nej, ingenting än. Men det bör ju komma ganska snart, tror jag. Därför att vi har stora kostnader som ligger fasta kostnader, löpande kostnader i våra så kallade driftsbolag. Alltså där bussar, amorteringar, leasing, försäkringar, sådana kostnader. Sånt som vi måste ändå finansiera. Så att, det hoppas vi på. Eller hur, pojkar? Ja, absolut. Ja. Ska vi spela nu? Ja, jag kommer hit för att lira, inte för att ha paus. Nej. Ja, Jörgen Ström. Det är Sara som har suttit här och läst vad ni har skrivit. Nu tar vi oss till scen och så lirar vi ett par låtar till. Jag vet inte om det hördes det där sista riktigt, men det var Jörgen Ström som hade sagt att han skulle fixa in oss på Finland, tror jag. Det var ju väldigt lovande. Han var kryssningsvärd på Birka förut, så det tackar vi för. Jag vet inte vilken kamera det är som går riktigt. Den i mitten, ja. Det vill säga att då ser vi ju baken på Maria också. Ja, då får ni stå ut med att vara utan ljud en liten stund här, så har vi kameran på medan vi bygger om här.
tror jag att vi har lite ljud kanske. Har vi något ljud? Och det nickas förbi. Är det ljud och bild? Ja, det är det nu. Hörrni, det var härligt med lite fikapauser. Vi kör igång. Jag har fått en lista här utav Sara med massa låtar. Alldeles fantastiskt. Mycket låtar. Som vi ska spela. Och vi tänker börja med en låt som heter Spanish Eyes. Petter ska blåsa på sin tenorsaxofon här. Tjusigt och vackert. Så hoppas vi att vi kommer ihåg allt. Vi är inte vana att spela. Vi är helt ovana. Hade vi Petter blåsandes spanska ögon.
Jag läste på listan här. Vi har låtar här som, och det är svängigt här, jag tycker vi ska spela det. Sven Ingvars medley har kommit. Och absolut, det är bra drag i den. Och roligt är det att spela då, kan jag säga. Sven Ingvars medley kommer här på begäran. Sven Ingvars medley på begäran. Tack Kent. Ja, varsågod. Jag hade inget namn på den person som hade begärt det. Jag står inte på lappen här. Däremot på Spanska ögon såg jag att det var Lillemor Nyström som hade begärt den. Ja, vad ska vi hitta på? Här har vi Dina ögon är blå. Det står att det är, nu ska vi se här, Eva Jonker och Pia H. som har begärt Dina ögon är blå. Det blir Jörgen gladast i kommun, kan jag säga. Bra Jörgen. Han
mutat dem och begära låt. Nej, det tror jag inte. Här ska vi försöka få denna fina låt och dina ögon är blå. Ända sedan den dag då vi mötte så när jag såg att du var med att lära mig om kärleken, så har jag känt att du gett mig allt och här och nu lovar jag ge allt som jag har just till dig. Dina ögon är blå och de får mig förstå hur mycket jag älskar dig. Kom och ta mig i hand, vi tar hand om varandra nu och för alltid. Dina ögon är blå och med dem vill jag leva tills mitt hjärta slutar slå. Jag har dig mer och mer. Ja, det finns nog ingen övre gräns för kärleken. Framtiden ska bli fylld av ljuvlig harmoni och jag ska ge allt som jag har just till dig. Dina ögon är blå och får mig förstå för alltid. Mina ögon är blå och med dem vill jag leva tills mitt hjärta slutar slå. Kärlek är vi två. Mina ögon är blå. Tack så mycket. Hörrni, du ska på med ett dragspel nu. Mm. Och du får spela någonting annat. Vi har fått Kent nu. Då. Det här blir nog riktigt. Du har fått önskemål om att du ska sjunga en finsk tango. Åh, Perkele. Ja, vi måste göra lite. Får vi aldrig komma till Finland. Vi kommer. Nej, just det. Nu får vi aldrig komma till Finland. Och nu har jag hört Kent sjunga den här. Ja, det är en, inte riktigt en finsk tango, men den, Kent gör den till en sådan. Någonting ditåt i alla fall. Jag kommer inte ens ihåg vilken tonart brukar vi spela den här i. I C. Härligt också. Ja, Kent. Lycka till. Ja, det behövs. Thank you.
tekevää työmähän. Hirven paska puumin kaivaa, pulmin kaisaa työmähän. Rykkylä aikaa puumin kaimaa, suolin kaivaa tuoma. Onhan koskin korvan lappin, kuttaa kolmin kaisaa puu. Itta kello yksi kalvaan, koirven sun tomu. Raku yksi laksi tanguu. Laimin kaivan tuomen kaivan suo. Mitä kello yksi kaivin tuivin taisi kalvaa tuo. Raksy ilmin kaivin toivin tango. Det är hirvenpaska. Älgskit. Det betyder älgskit, ja. Det var det enda ordet som både jag och förmodligen hela Finland. Om nej, de Koskenkorva. Ja, Koskenkorva, just det, det sa du också. Ja. Det var några som jag kände igen också. Ja, jag förstod. Ja, vi tar nu när vi ändå är igång. Jag tycker vi kostar på oss och spelar under de här två timmarna nästan som vi kör. Vi spelar faktiskt en gammal dans, för det gör vi ibland, inte så ofta. Vi brukar försöka spela, det är alltid några som dansar. Så innan paus brukar vi ta en gammal dans där. Och här får ni som sitter och lyssnar på det här då, och älskar gammal dans. Jag har nämligen fått önskemål att spela lite gammal dans, men vi spelar en låt, det gör vi. Jörgen, vad blir det för något? En hambo. En hambo, bra. Här är klara besked. Där hade vi gammeldans, en hambo.
vad heter den? Örsvängen? Nej, Örsvängen, så heter den. Ja, ja. För er som älskar det. Nu är en snabbis här som heter Höga berg och djupa hav. Har jag också fått på begäran. Det kan passa bra här nu, lite fart. Höga berg, djupa hav, ska jag alltid klara av. Jag ska gå igenom en för att nå dig. Natt och dag ska jag ta dig, min kära, i min fall. Är garanterat världens lyckligaste man. När man är galen och kär, flicka som jag är, då har man suddat ut bekymmer, problem och besvär. Och alla orden en sång till den vän jag tycker om. Jag älskar dig, därför sjunger jag gång på gång. Höga berg, djupa hav, ska jag alltid klara av. Jag ska gå igenom en för att nå dig. Natt och dag ska jag ta dig, min kära, i min fall. Är garanterat världens lyckligaste man. Och vinden viskar orden, vill du ha mitt efternamn? Nu är det härligt ändå, att lycklig här på gång. Tillsammans i livet ska det bli två. Höga berg, djupa hav, ska jag alltid klara av. Jag ska gå igenom en för att nå dig. Och då ska jag ta dig, min kära, i min fall. Är garanterat världens lyckligaste man. Är garanterat världens lyckligaste man. Där satt den. Här är en melodi som heter Tillsammans med dig. Och det är Jörgen som har skrivit den tillsammans med en flicka som heter Therese Ekblad. Så vet jag. Han som önskar också. Hon har skrivit texten, Jörgen skriver låten. Ja, det är han som önskar. Det var jag som önskar. Nej, faktiskt inte. Du har tur idag. Jag säger grattis. Tillsammans med dig kommer här. Att du ser mig i ögonen och fåglarna sjunga en sång. Jag vill att du dansar och ler igen och glöm allt det som varit en gång. För nu är nu och då var då, men livet finns ändå kvar. Så ta min hand och låt oss gå och se alla frågor. Jag leva varje dag, att leka och lära, våra hjärtats
livets lag. Tillsammans med dig min kära, alltid finnas där för dig, att få hålla dig nära. Det betyder allt för mig. När du ser mig för den jag är, hör orden jag säger är sanna. Jag vill att du vågar att vara här, känna min kyss mot din panna. På felarmet och ner igen, det tårar som brann ner i slut. Så ta min hand och bli min vän, få kärlek varenda tid. Tillsammans med dig min kära, vill jag leva varje dag. Att leka och lära, höra hjärtats varje slag. Tillsammans med dig min kära, alltid finnas där för dig, att få hålla dig nära. Det betyder allt för mig. Jag leva varje dag, att leka och lära, våra hjärtats varje slag. Tillsammans med dig min kära, alltid finnas där för dig, att få hålla dig nära. Det betyder allt för mig. Jag har fått önskemål här av Karina och Kenneth nere från Skåne. Att vi ska spela en melodi som heter Till min allra bästa vän. Och det ska vi försöka göra. Vi körde in den här precis när vi, ja, när vi låg ner, höll jag på att säga. Ja, så vi kikar lite grann i fusklappen här. Men det ska nog gå. Om jag tänkte för att minska pressen lite så spelar jag in nu för plattan. Du gör det, så ja. Så att du inte känner någon, ja, nervositet eller så. Ja. Jag vill ge en vacker blomma till min allra bästa vän, som ett tack för att du ställer upp, ja, om igen. Om jag gjorde rätt så skulle du ha hela famnen full, för din vänskap den är mera värd. Och jag vet att om det regnar eller stormar på min väg, tittar solen fram igen när jag har fått en stund med dig. Du är alltid där med tröst och hjälp och ord som gör mig glad. Jag är en vän som dig, det skulle alla ha. Thank you.
Ja, jag vet att om det regnar eller stormar på min väg, tittar solen fram igen när jag har fått en stund med dig. Du är alltid där med tröst och hjälp och ord som gör mig glad. Ja, en vän som dig, det skulle alla ha. Jag vill ge en vacker blomma till min allra bästa vän, som ett tack för att du ställer upp. Jag omgår. Allt det negativa vänder du till positivt, och nu är jag glad för att du finns här. Tack så mycket. Spelar du in nu för skiva? Vi släpp på en gång. Då är skivan färdig. Ja. Vi kör lite efter listan här nu, för Anna och mig har vi fått på begäran, och det är ju Petter som sjunger den idag. Jag ska vara riktigt ärlig, så sjunger han de andra gångerna också. Janne, är redo? Är du redo? Ska du svara som man gjorde i scouterna? Alltid redo. Bra. Är det jag som börjar? Vad är det för låt? Är det för låt? Vem sjunger? Vem är jag? Stack iväg från ingenting, sök med ett mål. Lär dig skjorta, jacka och en par jeans. Anna fann en gammal. Sen var det till New Orleans. Jag tog upp ett målspel ur min gamla slita ficka, och jag blåste trött när andra sjöng en blues. Och en vittos blåste viska skönt, och Anna knappar takt. Vi kunde snart vara någon som folk. Då jag
precis. Ja, det börjar närma sig sitt slut detta. Vi har ju inte kommit ner en tredjedel på listan här med låtar. Men detta leder mig fram till att säga att vi får göra en livestreaming till så småningom. Eller hur? Ja. Vart himla kul ändå på något sätt. Men ja, man känner det där. Ni sitter där inne och tittar. Hej, hej, vad som han vinkar sig. Det är faktiskt ett otroligt stöd. Bara vetskapen om att det är minst 400-500. Tusen tror jag inte säga. 400-500 000, det kan det inte vara. Men det är många i alla fall. 4,5 miljoner. Ja, 4,5 miljon. Hörrni, vi ska spela en låt till. Och det är också önskan om att ska sjungas California Blue. Och jag står här på lappen. Finalen är så härlig. Ser det, ja. Undrar det lite illmarigt de har begärt den. För de vill höra om Ken ska fixa efter en sån här långt uppehåll. Och sista tonen. Därför den brukar kunna svaja ibland. Men vi har roligt och det är viktigaste och publiken. Vad var det mer jag skulle säga då? Jo, tack så väldigt mycket. Finaste, bästaste publik. Och tack Christian Andersson som sitter och länkar det här över på dansbandsidan.com. Era, dina följare. Tusen tack för att ni har varit med. Och vi gör om det här. När? Det har jag ingen aning om. Men vi kommer att meddela det. Petter, Kent, Jörgen och jag säger tack så mycket för idag. Hej då! Working all day, I'm a sound of a job, trying to get by. Am I just killing time? I feel the rain for the horn I brew, far away from you, California blue, California blue, dreaming all California blue. Every day I pray I'll be on my way, saving life for you, California blue. One sunny day I come back somehow, somewhere, but I don't know when. California blue, California blue, living my life with you on my mind. I'm thinking of things there I left far behind. It's been so long doing all I can do to get back to you, California blue, California blue, dreaming all alone, nothing else to do, California blue. Every day I pray I'll be on my way, saving life for you, California blue. One sunny day I go back again, somehow, somewhere, but I don't know when. California blue, California
still missing you, California blue. Yeah, I'm still missing you, California blue. Still missing you, California blue. Härligt. Hej då. Hej då. Hej då. Tack för idag.